Välkommen mina vänner till Sveriges bästa byggkanal här på YouTube. Idag händer det grejer mina vänner. Vi är fortfarande här i Näset. Altanen är klar, men först jag har beställt grejer via Temu. Och det ska vi titta på nu, tänkte jag. Så nu kör vi, hjärtligt välkomna. Jag har då beställt hem grejer från Temu. De här två kartongerna här. Och det är lite byggprylar som jag är mest intresserad av. Vi kommer göra så här att i denna videon kommer jag göra en unboxing där jag visar er produkterna. Och i nästa video så kommer jag testa produkterna ute på bygget. Så att därför är det jätteviktigt att ni just prenumererar på kanalen och ringer den här lilla klockan så ni inte missar någonting. Och för er som inte vet vilka Temu är, så är Temu en online-marknadsplats som erbjuder de mest konkurrenskraftiga produkterna i flera kategorier. Det är smycken, det är mode, det är husdjur, det är inte husdjur men husdjursartiklar, heminredning, köksprylar och givetvis byggprylar som jag är lite mer intresserad av. Temu har ju flera tusen artiklar till väldigt, väldigt bra priser och hög kvalitet. Och alla ni följare, jag kommer skicka en länk i beskrivningen. Gå in på länken så har ni chansen att vinna en kupong värd 1000 kronor på alla produkter på Temu. Ni går in i sökrutan, skriver den här koden som ni ser här. Ni kommer se allting i beskrivningen, alla länkar också. Det får ni inte missa, kan ni vinna 1000 kronor på hela sortimentet. Nu öppnar vi lite prylar och ser vad det är för något, tycker jag. Detta är en maskin. Ska se om det är det. Jag tror det. Tada! Det är en liten minimotorsåg som man använder till grenkapningar. Litiumbatterier och som de säger så funkar Makitas batteri till denna. Jag har faktiskt alltid velat testa en sån här. Vi har ju motorsågar så på jobbet, men den här är ju extremt smidig, väldigt lätt. Så att det blir spännande att testa den. Får du med en väska, du får med lite olja, du får med en skruvmejsel med stjärnbits och så får du med en sån här liten hylsa. Passar ju också. Där är den helt enkelt. Vad har de mer att erbjuda då? Är det julafton idag? Jo, det är det. Det är lite allt möjligt nu, det är inte bara bygg. Ska vi se här. Detta är ett mobilställ till bilen. Och ja, ni kommer få se när jag testar det i nästa video, så håll ut. Jättesäck, det har jag inte. Ett bilställ. Har du inte så mycket mer att säga om det. Vi fortsätter. Denna var jag nyfiken på. Det är en sån du kopplar till kökskranen och kan vinkla den så. Vi behöver en sån här. Jag ska bara kolla om alla kopplingar funkar, för det är den här ska ju in i nosen, eller den ska ju in i kranen. Men det är en invändig gänga här. Så det är en packning så. Ett litet filter av vad man ska hälla det där. Så den ska väl bara skruvas ihop så här. Ska man vinkla den så kommer det åt fint i hela vasken. Så antar jag att det är några olika strålfunktioner här. Det ska bli mycket intressant att testa denna. Vi kör vidare. Nu kommer vi in på lite goa byggrejer här. Det här är ju tygelsågsblad i 1, 2, 3,
4, 5, 6, 2 varje. Metall. Vanligt träblad. Och så ett litet mindre blad här. De ska vi testa och vi ska också jämföra dem med lite dyrare blad. Vi fortsätter och det här kommer jag behöva en sax till. Håll kvar. Det här är alltså latex waterproof shoe cover. Hur bra? Ser så jag inte klipper sönder dem. Vad tråkigt. Vi ställde 6 stycken i olika färger och dessa. Och chefen får ju blåa givetvis. Du, vi som vet hur vädret är i Göteborg och hur det är nu. Nu är det jättefint, nu är det snö och sånt, men slask överallt. Tar du på dessa över skon och du får helt vattentät sko. Vi ska hitta en vattenpöl, ska vi hoppa och studsa lite i den. En visselpipa! Varför inte? Alltså den här visselpipan, det är inte bara en vanlig visselpipa som man kan blåsa i så här. Utan den har även kompass i sig. Det är helt sjukt vad de hittar på. Jobba nu. Ja, inte så mycket mer att säga om det. Visselpipa med kompass. Fan, vi fortsätter. Där var de. Silikonfötterna. Vad har vi mer då? Jag vet inte vad det här är. Här har vi då krokar i bilen. Du hakar på i typ nackstödet till bilen och hänger dina kläder. Det behöver jag faktiskt. Ja, du kan hänga en kasse, du kan hänga din jacka och i antar att det är i nackstödet. Det funkar säkert på flera ställen i bilen. Det ska vi prova. Jag som arbetar som byggledare är ute och kör runt om mestadels Göteborg och mycket bra att kunna hänga upp grejer på. Samma med denna, kunna ha mobilen. Inte bara i en ficka med skruv. Då pajar den. Kabeltejp. För att linda ihop sladdar. Sladdar som är så trevligt att ha framme. Den provar vi också. Det här är jag nyfiken på. Det är ju en lampa. Som jag har tänkt att jag ska ha upp i min pergola. Och det är en lamp, det är en solcellslampa som går helt och hållet på solenergi. Det ser ju väldigt smidigt ut att koppla in den. Hoppas att det är lika smidigt. Antar att det bara är att sätta ihop den så. Det medföljer en fjärrkontroll till den också. Ska se om jag hittar den. Så ser den ut. Och vad fick vi med? Vi fick en bricka. Vi ser vad den är till för. Om det är något fäste på något sätt. Det ser vi i nästa video när vi sätter upp det. Det är nog ett fäste till lampan på något sätt för att hänga den i taket. Eller ett fäste till solpanelen. Mycket, mycket käcka grejer och bra för miljön. Här har vi en ficklampa. Det kan man aldrig ha för många av. Ska vi se vad det är. Och ett snöre. Och denna laddas med en USB-C-kabel. Antar jag. För det följde med denna kabeln. Och så har vi där. Svin smart.
lätt och vi kollar den. Det här blir intressant. Detta är multiverktygsblad, eller även kallat feinblad om ni vill det. Fick 5 stycken. Ser ut så. De ska vi testa, se vad de går för. De här är ju normalt sett väldigt, väldigt dyra ute i byggproffshandeln. Så att, mycket nyfiken på vad dessa går för. Det var det! Väldigt, väldigt spännande grejer. Och som sagt, vi ska i nästa video ska vi prova grejerna. Och jag får säga stort tack till Temu för att ni har skickat de här grejerna till mig. Ladda ner Temus app. Sök i sökrutan efter den här koden, så har ni chansen i den här kampanjen. Temu har ju också 90 dagars ångerrätt. Gratis leverans. Och de tar Klarna, vanliga betalsätt, kort, Visa, Mastercard, allt det där, så det är superlätt. Ja, här har man varit en stund, men Näset är ju fint. Det är ju nära havet i västra Göteborg, lugnt och trevligt. Det var kvar här nu, mina vänner, det blir ett stängt staket. En 10 upp hela vägen ner i marknivå som ni ser här nu. Och vi ska fortsätta hela vägen bort. Och det är samma panel som är på den tillbyggda delen där som vi har byggt till. Det är bara att skjuta. Vi kan nästa dem och sen går vi med en passload eller en spikpistol. Snygga, raka linjer. Och så sågar vi till det här med fästolskenan. Uppe och nere. Och här vill han ha ganska tight backen. Men vi kommer ändå säga till honom att vi behöver i alla fall en 10 cm i botten. Så det inte suger upp fukt och skit i panelen. Så kan man komma åt och måla sen också. Så att vi kämpar på här och kör vi nästa video, och då testar vi grejerna från Temu. Det vet ni, så det får ni inte missa. Ta hand om er. Syns väldigt snart. Hej, hej, hej.